plunder, we rifle and loot. Drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, be hearty, show ho. Hvis du ikke vasker, vi burde slet ikke koste jåsen. Hvis calculation er rett, så tyder det fikkeren lavaen her. Nej, til eksplosionen, Tjokken. Ja, det er eksplosjonen. Hon er en gongt. At det kan være galt en side Så eksplosjon. det er baten. How sad. Nej, altså det er tegnet i korset, og så er en eksplosion her, så jeg kortet bare, Ja. Esbern, jeg sier her, jeg sier. Her flere sier, oh my god. Et element into a bong. Turn the element into a bong, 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 bong. Turn the element into a bong. Turn the element. Turn the element. Oh yeah. Turn the element into a bong, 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 bong. The grounded German, okay. The grounded German. Du bruker skilt. Kan jeg få skilt det? Det skal være captain. Woo! Woohoo! Suckers! I'm out of here! Det som er svarstål. Nom, nom, nom. Turn the element into a bomb. 3 ingot. Let's see. In search of sheep. I woke up one morning on the beach. Da da da. Nei. Jeg skal ikke spille for bater. Vakna upp i Ja, stranden. og hva er skipater? Hva vi ikke? Jo, vi skal regne til hva skipat. Det er det som akkurat Joorney ganger ut på akkurat nå. Ja. Det er akkurat Joorney. Joorney. Og jeg være kjørende. Det er nok så viktig. Ja, det er nok som det er så kanskje. Ja. Det er størst side objective. Nei, jeg får nødt til. Jeg får finne en se. Ja! Et lavet du gera til Alvor Esbern. Ja, jeg får nødt. Ja, men hvordan snakker jeg ikke sikkert Hever dette? Tror ikke jeg. Det er akkurat tror ikke jeg sier. Jeg er faktisk forvirret, Anna. Vet du hva jeg vet? Captain to the rescue. Han blev ni i Alden George Showmar tog på. Han rände det med det, han rände. But no one escapes from the captain. To a bomb. Sure. Esbern, hva er du? Og jeg er ikke til kakehøtte, mannen. Kake. Han så klæver vi sånn her kakehøtte, mann. Innrødlet kjett. Men du, Kjempe her. der er jeg gav katten. Woo! Turn it element into a bomb. Og at det var ikke jakskast, by the way. Ja, alle er ikke også. Takk. Bra, bra. Nu arker du bare med. Det er Det ikke er gøy. det du sagt oss åtta. Nei, det er måned mellom arching og hopping. Just to make it clear, huh? Okay, Now gera everything make perfect sense. Esbern. Everything. Det nøyeste er en kvitan fyrirkant ut i hinnen her som erstbær, så er det faktisk livet nu, alt. Yeah. The toilet. Ooh, I dare the black tent. Oh no. We got the black tent. Oh! We put a curse upon ourselves. Racist. Oh, en ik goeie daar, ja. Ooh.
Jag vet också gång vi the shrooms. Jag fick jag inte att det jag hade hänt en mutation där på den. Nej, vi fick jag gastar, att gastar jag. Okej. Ska Spela Augusta Gonker, vi mushroom. Det var så var. Hej, kan skal vi lavan? Ha? Kunne ikke lavan ikke? Hon bara så säger något. Ja, det är gott. Nej, jeg slækker på en veien. Ta blir det inte. Ja. Levi, muy lavarikar. Alla lika som var idol. Ja. Muy lavarika. Nej, you just being silly. Det är så awesome. Ganska ställt ut nu faktiskt. Men fuck it. Just for second så. Törte elmet. Törte elmet var fan. Ja, ja. Det kan ikke passe. Du gjør stakkerst. Du kan svara bussar. It's a curse. Jeg sier, What foul trickery is this? det er shit det her. No, I will scout the area. Bruker hacks, really. Akka med det. Parks. Brukar hack. Cool. Levi, i Minecraft är det mods. Ja. Det är sure the hacks. Det är stormånga. Mods och hacks. Det är detsamma. I Minecraft är det akkurat det samma. Ja. Det var annorlunda. Ja. Ja, det ska man bara en waste of time. So much fun. För hit if a plug on the bridge. Goodbye, cruel world. Not again. No. Hey, mates. That's into a bone. Hey, Buffalo. Buffalo soldier. Soldier. Na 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 na. Stolen from Africa. Brought to America. Ja, jag kommer ju alltid nu något. Kan det Men kanar är fighter och fighters. Ja, Amerikaner är fighter och fighters. fat peoples. Aj. Aj. Ankra dem. Är då. Ja, de må höra. De må höra. Vad ska jag play då? Gör det. Inte ju. Okej, jag orkar se mig, okej? Just a captain. Shut the captain. Oh shit. Du har en captain. Oh shit. Nu är jag 20 minuter på play. Another game. Hej Titt. Måste stå förbi. Hej Simum. Nej. Lev. Ta du för att det plagg det du ett gamla skinnet så där. Ja. Ordentlig transformation nu. Hello, Och kärlen så. Esbern. Att det var perfekt det där. Åh helvete, det var perfekt. Hej Simum. Go not Simum. Go not Levi. Good night, mate. Go not Levi. Åh, för mig. Jag hjälper lite. Det är Levi hade alltid en crush på alla ut vad går där. Ja, jag skulle jag kan repa av att jag inte crush i det kanalen. Men nu är det bara chill.
Ja. Jo. Pirate power! Pirate power! Hallå? Åh. Hallå? Buffalo soldier. You're not a soldier. A soldier. Get away from me! Get away! Go away! Go away! Massor av solder. Färger samma av. Åh, jag bara eitt, super. Sad face. Här är det säger att man får tälta nu då. Ja, vi ska spela med. Min Or sex. so you think. You säger thought det. that was right, I'm but just no. saying. Just saying. You're just saying. Ja, Yeah. jag tror det kan säga. Damn it! Oh snap, just saying. Ja, jag lever också att du säger. Att det var en psykisk Ja. upprustning. Hive mind. Hive mind? What? Det looks Bioshock. Ja, akkurat något som jag vet inte kan ta så om. Bioshock är awesome. It doesn't make any sense. Esbern. Kom stilla dig bak till hunden. Nej, han mäter till honom. Annars finns jag inte längre då. Han får socker. Så jag skjuter Pinch ner. Skyber. Han styr en. No, Hoe kan ik heven, då? thanks. Jag är 2-4, men det blev att jag kan öka den upp fattar så. Du hatar Ja. Då... Sådan. det. Ligger alltid. Simon! No! Grass is for hippies. Hippies. Drugs are for hippies. Men då, och Eisne Simon. No! Grass is for mowing. Yeah! Och så gör det så här. Stand by silence. Och så bara så här. Mind blown. No! Det kan kvaja mig. Boom! Levi, hvis du ikke vet hva det vi tar oss om, så er det det er bortsett i Esbern da, der er det. Boom! Okay. Ja. This is gonna take a long while to get used to this crew. Levi, not amused. Levin. Det sa du gott, han sa bara hok det. Och då förvirrar bara. Okej. Så då pinnar slut. Alltså, inte till honom så ser den. Hickar väl fram efter. Nej, det är det. Visst, så mycket det. Så var en Jones next story det är ja. Tack du. Att det här. Och så ringer han så där med att han tar sig bakom och han bara hör. Åh! Åh! Wow! Kvar är det? Wow! Fuck. Wow! Jag får natt. Joorney blir kvar till Ash-kaffänen. Han räddar bevisa sitt reaction. Ja. Vi är ena känns det. Wow! Du just nicht mehr leben, ikke? I'm with that. Okay. If it's to be history. Nej, det kommer inte. Nu får jag av det någon. Wow! Get helped in here, wow! Esbern, jeg minns ikke akkurat hva stod skilt nå, så du kan stå på skruet Ja, av du kjøpt. kommer skiltet, Levi. Kom igjen! Ja. Kom igjen! Han har gjerne epic fight scene. Simon, hva sa han bra? Dun,
Ting, ting, Never, ting. Come on. Never- Jag kan bära saker. never get it. Give back that sign. Dun, dun, ba, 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 ba. Give back that sign. Ba, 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 ba. Skriver ni det? Ja, jag kan det. Ja, Jar! vi kastar på dig. Vi kastar på dig! Jar! Super epic background music. Han har Ja. hands lite.